Excuse me, where is? Ursäkta, var är? Ursäkta, var är? Excuse me, how do I get to? Ursäkta, hur kommer jag till? Ursäkta, hur kommer jag till? Return, go back. Vända om. Vända om. Go to the right. Svänga höger. Svänga höger. Go to the left. Svänga vänster. Svänga vänster. Stay on the street. Stanna på gatan. Stanna på gatan. Stay on the way. Stanna på vägen. Stanna på vägen. Cross the crossroads. Korsa korsningen. Korsa korsningen. The shop is on the first street on the right side. Affären befinner sig på den första gatan till höger. Affären befinner sig på den första gatan till höger. The shop is on the second street on the left side. Affären befinner sig på den andra gatan till vänster. Affären befinner sig på den andra gatan till vänster. Take the first street to the left, then go right. Ta den första gatan till vänster och sväng sedan höger. Ta den första gatan till vänster och sväng sedan höger. Take the first street to the right, then turn left. Ta den första gatan till höger och sväng sedan vänster. Ta den första gatan till höger och sväng sedan vänster. Straight forward. Rakt fram. Rakt fram. On the other side. Mitt emot. Mitt emot. Distance. Distansen. Distansen. Near. I närheten av. I närheten av. Between the two buildings on. Emellan de två byggnaderna på. Emellan de två byggnaderna på. At the end of the street. I slutet av gatan. I slutet av gatan. Behind the building. Bakom byggnaden. Bakom byggnaden. In front of the building. Framför byggnaden. Framför byggnaden. Only on the edge of the house and you see. Precis runt hörnet av huset och du ser. Precis runt hörnet av huset och du ser. After the traffic light, go right. Vid trafikljuset till höger. Vid trafikljuset till höger. To the left after the traffic light. Vid trafikljuset till vänster. Vid trafikljuset till vänster. Follow the signs. Följ skyltarna. Följ
skyltarna. Go further on the street. Gå på gatan. Gå på gatan. The train station is near the church. Stationen befinner sig bredvid kyrkan. Stationen befinner sig bredvid kyrkan. Drive down the street. Kör på gatan. Kör på gatan. Across the street. Längs gatan. Längs gatan. Uphill. Uppför kullen. Uppför kullen. Downhill. Nedför kullen. Nedför kullen. Over the bridge. Gå över bron. Gå över bron. In the direction of the city centre. Gå mot stadens centrum. Gå mot stadens centrum.